fast, tog ledningen lätt i senaste starten. Det ser dukat ut. Och finns samlade i startvolten för den första VF-avdelningen. Och du, Micke, på förhand har sagt det finns ingen motstånd. Nej, egentligen gör det ju inte det. Han var så pass fin senast, ett Electric Man, så att sköter han sig så tar han ledningen och då måste det ju vara en jättechans. Strax start, V5-inledningen då. Favoriten längst in tillsammans med mycket duktige Peter Ingves. Och de är iväg med ett Electric Man. Bra ute där på innen. Tar emot nummer 3 Newport Cougar. Galopp var det inledningen för 5 Curre Oceano. Det är ett Electric Man som leder med 6 Vekas Nelly på utsidan. Och det var liksom inget snack, Micke. Nej, han gjorde sitt jobb här, Peter Ingves. Mycket vaket kört. Det var en liten kris en bit där. Men nu sitter han ju säkert i ledningen. Är loppet vunnet nu? Ja, mycket är vunnet i alla fall. 7 skott Silvio galopperar en bit ner i fältet. Galopp också för 8 Passad Rib. Men nu den första svängen med ett Electric Man. Megafavoriten i ledning 6 Vekas Nelly där bakom i rygg på ledaren. Sen har vi 3 Newport Cougar som 3 på innern. Sen är det en liten lucka ner till de övriga där bakom ansluter nu som 4 nummer 4 Prins Hollerud följd av 10 Lock Isabel. Först i andra spår en bit ner i fältet. En av de mer betrodda bakom favoriten nummer 2 Beltex. 500 meter, 14,4. Inget tempo att ropa hej över. Ja, det är lite halvårt ändå för den här hästen, men han är så pass bra så att det skrämmer inte direkt. Kommer strax till 1000 meters passering. Nu får Peter Ingves bestämma det framme bakom nummer 1 Electric Man. Följd av 6 Vekas Nelly, Tommy Zachrisson smyger fram där i andra spår som första med nummer 2 Beltex. Andra ytterbra placerad 9 Mister Arriba. Varvet efter en 16,8. Längre ner som 3 på innen 3 Newport Cougar följd av 4 Curre Oceano. Därefter hittar vi nummer 7 Scott Silvio just nu som 3 i andra spår. När vi är ute på slutrundan, Peter Ingves ser väldigt bekväm ut där framme i ledningen. Ser du överhuvudtaget något hot nu, Micke? Nej, det ser väldigt bra ut. Nummer 9 Mr. Arriba i andra par utvändigt ser trög ut, precis som han gjorde senast när han vann på Solvalla. Så vi ska inte räkna bort nummer 9 ändå. Favoriten jagar 7:e segern i den 10:e starten. Den här mycket fina hästen som är en lillebror till Mac Peter, en miljonär som vann 6 lopp på sin tid och hävdade sig väl i V75-konkurrens. Ser mycket fin ut där fram i ledningen in i slutkurvan. 2 Beltex finns nät på utsidan. Från kön försöker då 7 skott Silvio följd av 5 Curre Oceano. Men ett Electric Man ser fin ut och Peter Ingves verkar ha kontroll på läget även om 2 Beltex uppvaktar. Ja, men jag tror att han har en växel sparad i sin häst. Han tittar utåt och ser nöjd ut. Kommer in för upplopp 6 Vekas Nelly flyttar Penorsen också ut till angrepp. Ett Electric Man har grepp invändigt 2 Beltex försöker längre ut 6 Vekas Nelly. Men Peter Ingves ser ut att ha full kontroll på detta bakom Electric Man som är obesegrad hittills i år. Andra starten, andra segern. Petri Puro är det som tränar. Electric Man V5-1 före 6 Vekas Nelly och 2 Beltex. Vinnar oddset 1,64, segertiden 16,7. Och värdet på V5 efter den första avdelningen 45 kronor. Spår 2 Katti TT Fredrik Persson en hemma tränare och det är just det med spår 2 som är ett problem. Hästen har galopperat i en ogiltig start, Micke. Ja, stod bara och hoppade jämfota. Det såg inte alls bra ut. Nu ska vi se om hon går iväg felfritt här. Hästarna vänder upp. Det ser inte speciellt lovande ut för 2 Katti TT som återigen inte är i närheten av att trava här i inledningen. Snabbare är det från början 4 Gold Velvet som tar täten före 3 Jane Hyppinge som finns i rygg. Först utvändigt nummer 5 Fata Morgana ner som 3 på innen 6 Bella Umbrella. Bra start från tillägg med 11 Pompeji Kill, loppets andras favorit som Tommy Säkerson har fått iväg hyggligt i alla fall. Ja då, det måste man säga. Han får vara nöjd med att hitta andra par utvändigt där. Då kryper Jane Hyppinge ner i, eller som 3 på innen, ner i rygg på ledaren. Dit kryp då nummer 5 Fata Morgana. Fram i andra spår istället som första nummer 10 Ketty Spender. Fram till ledande 4 Gold Velvet, de samtalar lite grann. 500 meter i en 15,2 och Tommy Säkerson har de perfekt position som 2 i andra spår med nummer 11 Pompeji Key. Man känner i alla fall igen hästen, Micke. Ja då, det är han, en grå häst då, som är bäst egentligen i ledningen så att det är inte så där odelat positivt med andra par utvändigt för nummer 11 Pompeji Key. Tredje ytter 12 Jasmine Prophet. Där bakom sen som 4 i andra spår nummer 8 Jingle West.
Och där bakom finns också som femma i andra spår nummer 9 Run For You före 15 Sirius Cloud och en avslutande 13 Washington Crown. Det är 4 Gold Velvet med Solvalla-lärlingen Andreas Bergefeldt som sitter upp för första gången bakom Gold Velvet. 17.06 första varvet. Vad säger du om tempot, Micke? Ja, det är ganska låg fart. Det är i alla fall inte något upptrissat tempo. Men det är inga kanoner som är ute här, så att, det är väl ungefär så fort de kan springa. Fem Fata Morgana hänger på där bakom i rygg på ledaren. Nu börjar fältet splittras upp här. 10 Katy Spender kan ingenting utan tröttnar tidigt som första häst i andra spår. 11 Pompeji Key är då på väg eller försöker i alla fall, men det biter ju inte alls speciellt bra. Ser du något hot överhuvudtaget till ledaren? Nej, det ser väldigt bra ut. Han drar rundan där framme nu, Andreas Bergfeldt, och ja, det är väl hästen i rygg på ledaren då, nummer 5 Fata Morgana, som eventuellt kan utmana. In i slutsvängen 4 Gold Velvet som vann debuten 2001. Sen dess inte galopp. Då galopperar ledande Gold Velvet med till synes allting klart. Då är det 5 Fata Morgana som tar över istället. Vad hände? Ja, väldigt svårt att säga vad det var som hände. Rulla över galopp bara. Nu blev det en ny galopp, säger jag här. Då är det 5 Fata Morgana som har en klar ledning. De närmar sig där bakom. Förresten är trött. Det är 3 Jane Hyppinge som försöker. Längre ut kommer också 8 Jingle West. Längre ut 9 Run For You. Men det är 5 Fata Morgana som är väldigt, väldigt, väldigt trött. Men det ser ändå ut att hålla hela vägen. Det är 8 Jingle West som avslutar bäst där bakom. Men kort för det mål så är det klart. Det blir Lars Högström 5 Fata Morgana. 17,8 värdet 574 kronor. Över till dig igen, Elinor. Här i lärlingsloppet. Ja, spetsstriden. Kan 4 Kopias poäng ta sig förbi 3 Nice Alpha? Mycket jämnt sträckat och spelat är det här i V5s tredje avdelning lärlingsloppet där 5 P.O. Footloose galopperar inledningen. Mycket snabb ut den första biten. Loppets knappe favorit nummer 4 Kopias poäng som är på väg mot ledning får dock svar av 3 Nice Alpha invändigt som då galopperar galopp för ledande 3 Nice Alpha. Då blir det väl favoriten i ledning, eller? Ja, det strular lite grann där, men han ska ju kunna ta sig till ledningen här nu, Ingen Karlsson. Rörigt här i utgången av första sväng. 4 Kopias poäng är då främst. Men då övertar 6 Lock Minion som fanns där utvändigt. Lite förvånande, eller? Ja, jag vet inte. Han körde ju väldigt resolut, Oskar Nilsson. Och ja, det är väl ingen fara rygg på ledaren heller för 4 Kopias poäng. Det ser bra ut. Tredje inner för 1 Decibel BJ. Först utvändigt nummer 2 Åkebar. 500 meter kördes på 1. 12,0 rask inledning. Längre ner som 2 i andra spår nummer 10 It's Fritz. Ut då strax på den sista bort och långsidan. 6 Lock Minion är främst. Med den knappe favoriten i rygg, 4 Kopias poäng. Så ser det ut när vi har dem på den sista bort och långsidan. Och det känns, Micke, det känns som att det är mycket, mycket öppet. Ja, det är vidöppet. Han sitter ju fast med favoriten i rygg på ledaren nu. Det ser inte alls så ljust ut längre. Han får hoppas på turen för att få luckan. Får han den kan han nog spurta bra. Det är en jätteskräll som är i ledningen, varvade på 1.16,1. I sulken där sitter Oskar Nilsson. Oskar Nilsson som till vardags jobbar hos Tommy R. Karlsson, en amatör, och hittills i år är segerlös i 12 starter. Sitter och bevakar den i rygg på ledaren, 4 Kopias poäng i vida spår, angriper nu 10 It's Fritz i tredje spår, i fjärde kommer snabbt nummer 12 Aioli Gorgeous, men nästa där finns också snart i andra spår. Där kommer favoriten ut, 4 Kopias poäng, försöker att ta upp jakten på ledande 6 Lock Minion. Längst ut så avslutar mycket, mycket snabbt nummer 12 Aioli Gorgeous för Åsa Holmberg, sambo till Thomas Jonsson som tränar hästen. Det kommer att bli nummer 12, en av de mer betrodda på förhand, nummer 12 Aioli Gorgeous, som till slut vinner lätt. 6 Lock Minion blir 2, 4 Kopias poäng 3, vinner oddset 5,20. Segertiden är 16,0 och värdet efter 3 avdelningar 1214 kronor. Peter Ingves, andrans favorit, nästan lika mycket spelad och betrodd som favoriten är 6 Royal Blue Marco Hackaren. Men Micke, du tror på en annan. Ja, nummer 3 och Amelie DC har varit jättefin i ett provlopp. Jag hoppas att han kan ta ledningen. Men hästen dummar sig direkt när startbilen accelererar och tappar alla möjligheter att vinna. Alltså 3 och Amelie DC försvinner från början. Snabbare är nummer 8 Active Road som kommer snabbt utifrån och utmanar 5 Lissy Bowler som då leder. Liten körning där framme med det 5 Lissy Bowler, Lars Högström som avgjort spetsstriden. Mot Active Road finns en snett på utsidan. I andra spår som 2-7 Matchbox, invändigt i rygg på ledaren 2 Hilleman. Tredje ytter 6 Royal Blue. Det var lite körning där framme och nu kör man återigen.
500 meter, 1.12,0, häftig inledning. Ja, väldigt tuff öppning och oväntad inledning skulle jag vilja säga. Vi har dem då med knappa 1500 meter kvar till mål, 8 Active Road är då ny ledare. Före 5 Lizzie Bowler, först utvändigt 7 Matchbox. 8 Active Road, Conny Karlsson, en fin häst som har vunnit 4 av 12 starter men i år inte riktigt fått till det. Kanske är det dags nu. 7 matchboxer utvändigt betrodde. 6 Royal Blue får ett fint lopp i andra ytter samtidigt som favoriten är på väg för Peter Ingves. Nummer 10 Jeans Shadow som är på väg fram, men ja, det tar emot att komma ner som första häst. Ja, det kostar mycket krut här, men det är ändå bra kört med den här starka hästen. Vettig styrning av Peter Ingves. Varvet 1.15,8, då kommer 10 Jeans Shadow ner utvändigt de ledande 8 Active Road. Ryggledaren 5 Lizzie Bowler, andra ytter 7 Matchbox, tredje inner 2 Hilleman utanpå den, 6 Royal Blue. Längre ner på innen 9 Macaroni som fjärde. Fjärde häst i andra spår, galant Brodde nummer 4, då galopperar ledande nummer 8 Active Road. Mycket, mycket märkligt och snöpligt. Ja, han har galopperat dubbelt i den senaste starten. Är inte alls att lita på. Jag vet inte vad det beror på. Vi ser också att Royal Blue nummer 6, andras favoriten, inte har någon bra kväll. Inga möjligheter att haka på utan faller igenom. Samtidigt som 10 Jeans Shadow tagit överledningen med 5 Lizzie Bowler i rygg. Först utvändigt 7 Matchbox. Ut i andra spår sen där bakom nu 2 Hilleman. Fram invändigt som tredje 9 Macaroni. Men det är 10 Jeans Shadow i något märklig aktion ändå. Ja, han är stark och seg och det är svårt att säga hur mycket krafter han har kvar. Men viss koll har nog ändå Peter Ingves här. Peter Ingves tittar över höger axeln, han tittar över vänster axeln. Ser ut att ha det mesta under kontroll med 10 Jeans Shadow. Mitt i banan försöker 2 Hilleman se en lucka också för 9 Macaroni. Men det är 10 Jeans Shadow som pinnar på det framme. Har grepp även om 2 Hilleman närmar sig den sista biten. Det är Ingves igen, det är Puro igen. Nu är det med 10 Jeans Shadow. Det rullar på rätt hyggligt. 10 Jeans Shadow, Peter Ingves vinner före 2 Hilleman och 5 Lizzie Bowler. Vinnaroddset 2,75. Segertiden 15,8. Värdet nu inför den sista avdelningen 1764 kronor. Honom pratar om nummer 1, Tyburn Tree och Rickard Aldeborg. Ett knepigt läge, Micke. Ja, han är inte alls startsnabb. Spår 1 med våldstart. Han riskerar att hamna invändigt en bit bak. Lyckas väl med voltningen Rickard Aldeborg och får en bra start bakom 1 Tyburn Tree. Galopp för 2 Jack Spender. Mycket snabb inlägg nummer 7 Star Me. Direkt ut i andra spår där bakom då 1 Tyburn Tree. Det var ganska så trångt. Det blev galopper för 4 Mr. Earl och 3 Norman Hornline. Samtidigt som Ingves, den omöjliga, på väg mot ledning och tar över den in i första svängen med 5 Back Crownline. Men favoriten ut i andra spår och det var det viktiga för hans del. Ja, vackert kört av Rickard Aldeborg. Verkligen snygg styrning. 5 Back Crownline i ledning. Peter Ingves alltså som är i absolut toppslag. Leder före 7 Star Me. Sen har vi andra spår som första då nummer 1 Tyburn Tree. Längre ner som trea på innen nummer 8 Walls Winner. Kommer strax då till 500 meters passering. Vi har passerat det och kallvarvet avverkas på 1.15,0. Det var lugnt. Ja, det är en lugn inledning och Peter Ingves har givetvis vunnit väldigt mycket här. Men det är inte lätt att ta emot nummer 1 Tyburn Tree som är en stark rackare. 7 Star Me i rygg på ledaren alltså. 11 Super Color som 2 i andra spår. Tredje inner för nummer 8 Walls Winner. Tredje ytter 9 Jason Lindflower. Därefter finns i invändigt läge nummer 10 Diving Leber. Det är 5 Back Crownline som jagar årets andra seger. Varvet är en 15,9. Har favoriten utvändigt. Ett Tyburn Tree. Rickard Aldeborg, det handlar om en riktig tuffing. Ett Tyburn Tree som har ett fenomenalt fint fjolår. Men kan han plocka ner Back Crownline från utvändigt? Ja, jag tror faktiskt det. Det här är en riktigt hård kille. Han vet var mållinjen ligger och kommer att slugga sig förbi. Det är mitt tips. Och nu ser man med blått ögat att han sätter rejäl press. Rickard Aldeborg med ett Tyburn Tree på ledande 5. Back Crownline 7 Star Mier utan lucka där bakom. I andra spår 11 Super Kalle. Men det är de två främsta det handlar om. Peter Ingves har grepp så galopperar nummer 1 Tyburn Tree. Och då är det 5 Back Crownline. Peter Ingves fördelar slanten även om 11 Super Kalle avslutar bra. Han är fullständigt omöjlig åtminstone ikväll. Peter Ingves 3 hästar på V5. 3 vinster nu med Back Crownline. Bedömt. Jag tror att 5 hade vunnit ändå. Okej, 5 Back Crownline. Peter Ingves vinner före 7 Star Me. 11 Super Kalle. Vinnaroddset 3,96. Segertiden 14,6. Rätt är det kombination 10-5 och 14,83. Och V5-raden 1,
5, 12, 10, 5. Utdelningen 3584 kronor.